Viktig match imorgon mot Rögle. Ja, det kan man väl lugnt påstå. Det gäller ju kvalserieplats eller inte, och vi är ju varmt tacksamma för att vi har den chansen. Om någon hade frågat oss för en månad sedan så såg det ganska mörkt ut att kunna kvalificera sig topp tre. Men nu har vi ju saken i våra egna händer, och vinner vi matchen imorgon så är vi klara för kvalserie. Vad är viktigt för att kunna slå Rögle? Ja, det har varit väldigt jämna matcher mot de samtliga tre vi har spelat. Det har varit ett målskillnad, och det kommer säkerligen bli likadant imorgon, det vill säga jämnt, tätt. De kommer säkerligen komma ut och försöka forsäcka och vara aggressiva. För vår del gäller att inte bli fast i egen zon och fastna i mittzon, utan förflytta spelen ner till deras zon och få vända på matchbilden till våran fördel och få tillbringa så mycket tid som möjligt där. Hur är känslan i laget när ni får sista grundseriematchen? Nej, den är ju väldigt uppumpad och liksom mentalt taggad. Det ska bli riktigt kul att åka ner dit. Det är en tuff uppgift, men vi ser fram emot den. Marcus Sörensen, comeback i fredags. Hur kändes det? Det kändes bra att vara tillbaka, men det var... Spelet satt inte riktigt, men det blir bättre och bättre för varje dag. Man märker att man har varit borta ett tag. Jag har fått en ny lagkamrat, Emil Lundberg. Berätta mer om er vänskap. Ja, vi känner honom väldigt väl till sen Södertälje-tiden. Väldigt skicklig spelare, jobbar hårt och vi har haft många bra stunder tillsammans i hockeykarriären. Rögle imorgon, hur tänker du inför den matchen? Ja, det är väl allt eller inget, ska man säga. Topp tre chans. Vi är klara för kvalserien då, så att, det är en väldigt viktig match. Jag tränade på bra här igår och idag, så vi känner oss väldigt motiverade. Och Marcus Högström, hur har första tiden i Djurgården varit? Det har varit bra. Riktigt kul att få komma hit och spela. Fantastisk inramning sist mot Asplöven var det. Fullsatt, det var fantastiskt. Hur tycker du känslan i laget där just nu? Den är bra. Den är som den ska vara, och sen... ganska förväntansfull och lite skärpta inför morgondagen. Spelmässigt då för dig, hur har det känts så här långt? Det har varit helt okej. Jag tar det lite steg för steg och komma in i det mer och mer. Jobba med spelet, det är lite skillnader och sådär. Och försöka ta det dag för dag och inte kliva på lite för mycket. Riktig match imorgon också, hur känner du för den? Ja, nej, men det blir ingen snack om saken liksom, att det är en viktig match, utan vi går för vinst och det gäller bara att våga.